Ja, Radio Islam har gett ut en broschyr med rubriken Fakta istället för propaganda. Och alla som beställer Patriotiska Kultur- och Musikföreningens tidning Sverige Vakna kommer att få den här broschyren som en bilaga till tidningen Sverige Vakna. Och jag ska alltså läsa upp den här broschyren. Men ni som beställer tidningen Sverige Vakna från PKMF får alltså den här som en extra bilaga. Och då beställer ni tidningen Sverige Vakna genom att skriva till Sverige Vakna box 100 114 79 Stockholm. Texta, namn och adress och bifoga minst 30 kronor och gärna i frimärken. Fakta istället för propaganda. Från Radio Islam, box 316 101 26 Stockholm 1. Telefon 649 83 16. Svante Nykander, Dagens Nyheters politiske chefredaktör, skrev i DN av den 18.4.1992, sidan 2, citat: "De flesta av oss har helt enkelt accepterat en allmänt etablerad version om vad som hände under nazismen. En del sådana etablerade sanningar om historiska händelser har visat sig vara myter. Människor med inflytande, även intellektuella, har fått många att tro på grova historieförfalskningar. Varför kan då en endast måttligt historiekunnig person känner sig säker på att förintelsen ägde rum? Det kunde ju röra sig om en myt. Om endast en version av det historiska förloppet är tillåten har folk inget starkt skäl att tro på dess sanningshalt. Ett påstående som behöver lagens skydd kan man misstänka är en myt." 1. Vad menas med förintelsen i den sionistiska propagandan? A. Att det, citat, "det fanns en systematisk nazistisk plan på att utrota alla judar i Europa under andra världskriget enbart för deras härkomst", slut citat. B. Citat, "man lyckades utrota 6 miljoner judar", slut citat. C. Citat, "dessa utrotades i gaskammare", slut citat. 2. Hur gynnar förintelsepropagandan staten Israel? Bland annat genom de miljarder och åter miljarder som Israel, ett internationellt socialfall, har pressat ur Tyskland i form av så kallat skadestånd. Förintelsen användes också av den judiska lobbyn i USA för att kontrollera USAs utrikespolitik så att det gynnar Israel på bästa sätt. Det så kallade Gulfkriget är ett bra exempel på detta. 3. På vilket sätt har det gynnat kommunisterna som deltar i Holocaust-propagandan? Det har dolt deras egna enorma förbrytelser mot mänskligheten. 4. På vilket sätt har det gynnat de allierade? På samma sätt som det har gynnat Sovjetunionen. Det har dolt deras brott mot mänskliga rättigheter i Europa, i arabvärlden, i Afrika och i Asien. Bland annat atombomben över Hiroshima och Nagasaki. 5. Vad är revisionismen? Revisionismen är en historieforskningsskola som i ljuset av nya eller förbisedda fakta omprövar vedertagna uppfattningar och efter vetenskapliga historieforskningar har kommit fram till att den officiella gängse versionen av andra världskrigets historia är en fortsättning av de allierades krigspropaganda mot Tyskland och en del av den sionistiska propagandan för att legitimera den judiska ockupationen i Palestina och att tyskarna sökte en definitiv lösning på judefrågan genom emigration om det är möjligt, genom evakuering om det är nödvändigt och att tyskarna inte har haft en plan för att fysiskt utrota judarna och att de aldrig har använt gaskammare eller gasbilar för avlivning av människor. 6. Vad är rasism?
Rasism enligt gängse definition är föreställningen att en viss ras eller ett visst folk anses eller anser sig vara överlägsen andra raser eller folk och i kraft därav tar sig rätten eller anspråken att dels särskilja sig från dem, dels härska över dem. I judendomen möter vi denna rasism i tron på att judarna eller Israels folk är ett av Herren eller Gud utvalt folk. I Torah, judendomens lag och lära, andra Moseboken 19:5, med rätt att särskilja sig från andra folk, fördriva och även förinta dem. Femte Mosebok 6:10-19, 7:1-3, 16-24, 20:10-17. Denna judendomens rasism har tillämpats av sionismen vid den judiska erövringen av Palestina och tillämpas allt fort gentemot palestinierna i den judiska staten Israel, vilket även öppet erkänns av professor Israel Shahak, grundaren av förbundet för mänskliga rättigheter i Israel, bland annat i dennes skrift The Jewish Religion and Its Attitude to Non-Jews, inom parentes Kamsin. Det är mot denna judiska rasism som revisionisterna och Radio Islam protesterar. Nazismen besegrades under andra världskriget, är död sedan 50 år och utgör idag ingen politisk maktfaktor. Det är sionismen, dess Israel med över 200 atombomber, dess rasism och ockupation av Palestina som utgör dagens verkliga nynazism och antisemitism. 7. Är de som ifrågasätter förintelsen nynazister och antisemiter? Detta är ett trick för att dra uppmärksamheten från de fakta och tungt vägande argument som revisionisterna presenterar. Det finns revisionister av alla raser, politiska och religiösa uppfattningar. Judar som Burg och Lilienthal, svarta som Farhan, kristna som Lang, vänstersocialister som Paul Rachnier, konservativa, liberaler, socialdemokrater, muslimer etc. Revisionismen är ingen ideologi. Det är en opolitisk vetenskaplig forskningsmetod, som till exempel matematik. 8. Varför hyllar man i det sionistiska etablissemanget och dess medier Salman Rushdies åsikter och yttrandefrihet, medan man förföljer farisån och vägrar honom yttrandefriheten? Enligt den sionistiska oskrivna lagen så får det finnas oliktänkande och dissidenter, men inte när det gäller judendomen och dess holocaustpropaganda. Förtal, angrepp och rasism mot islam och muslimer kallas av sionisterna kritik och hyllas i yttrandefrihetens namn. Om farisån hade ifrågasatt den muslimska historiebeskrivningen om kolonialismen skulle han ha fått priser och utmärkelser som Rushdie. Och tänk om Rushdie hade angripit i sin bok Sionismen och judendomen. Medan legitim politisk kritik mot sionismen och judendomen i Palestinafrågan kallas rasism och kriminaliseras. 9. Vad är antisemitism? Enligt den nyutkomna stora svenska ordboken är det rasistiskt fientlighet mot semiter, det vill säga folk som talar ett semitiskt språk som till exempel araber, palestinier och judar, enbart på grundval av att de har en viss etnisk bakgrund. Denna form, som alla andra former av rasism, är motbjudande och förkastlig. Sionismen, som ockuperar, diskriminerar araber och palestinier och tar ifrån dem deras mänskliga och nationella rättigheter och privilegierar judarna och ger dem vissa rättigheter enbart på grund av att de är judar. Detta är antisemitism och sionisterna är därför rasistiska antisemiter. 10. Vad är hets mot folkgrupp? Det är en uppmaning till någon form av förföljelse mot en viss folkgrupp
som sionismen utgör mot palestinierna. 11. Varför dömdes Ahmed Rami till fängelse? För att bland annat ha citerat i Radio Islam Karl Marx år 1844 publicerade uppsats om judefrågan, där Marx, själv jude, kritiserar judendomen som Rushdie idag kritiserar islam. Trots att tidskriften Judisk krönika och Clarté tidigare publicerat samma citat, och för att ha citerat en svensk socialdemokrat, Arthur Engberg, som själv citerades av B.G. Montgomery i sin bok Närmare stormcentrum. 12. Vad är Radio Islams budskap? Det är att verka mot den judiska ockupationen och för en demokratisk stat i Palestina. Där, som i Sverige, judar, kristna, ateister och muslimer ska ha samma rättigheter och skyldigheter. 13. Vad är sionismens budskap? Det är att skapa en judisk stat i palestiniernas land genom att ockupera, förtrycka och fördriva och förinta det palestinska folket. 14. Vad är skillnaden mellan Radio Islam och de rasistiska, nazistiska antisemiterna? Radio Islam tycker att judarna är medborgare i de länder där de bor och ska ha samma rättigheter och skyldigheter som alla andra medborgare. En svensk jude till exempel är svensk och har ingen rätt till Palestina. Detta medan antisemiterna och sionisterna är överens om att judarna är främmande i förskingring i de länder där de bor och att de bör flytta till Palestina. 15. Vad är skillnaden mellan judendomen och sionismen? Judendomen är den judiska nationalismen förvandlad till religion, som om man förvandlar svenskheten till en religion, svenskdom. Sionismen är judendomens politiska verkställande rörelse. För palestinierna är skillnaden mellan judendomen och sionismen som skillnaden mellan snickaren och hans hammare. Ingen sionism utan judendomen och inget Israel utan sionismen. 16. Var andra världskriget ett krig mellan det goda och det onda? Nej, det var ett krig mellan onda, rasistiska, imperialistiska makter. Hitler utförde i Europa vad de allierade utförde mot indianer, araber, afrikaner, japaner, asiater och som sionisterna planerade att utföra i Palestina. 17. Har sionisterna samarbetat med nazisterna under andra världskriget? Den judiska terrororganisationen Irgun Zwei Leumi erbjöd 1941 nazisterna ett vapenbrödraskap på grund av gemensamma ideologiska, politiska band och intressen. Två ledare inom denna terrorgrupp blev senare Israels premiärministrar, Menachem Begin och Yitzhak Shamir. Detta samarbete fortsätter idag mellan Israel och Sydafrika. Beträffande gravskändningarna i Stockholm kan man exempelvis hänvisa till skändningarna av judiska gravar i Carpentras 1990 i Frankrike. Där anhölls senare två judiska ungdomar som skyldiga. Och det är sionisterna som propagandistiskt utnyttjar dessa motbjudande ritualer mot politiska motståndare. 18. Vad kan man lära sig från andra världskrigets historia? Det är att inte upprepa idag det misstag och brott som man tillskriver Hitler och nazismen, det vill säga rasism, erövringspolitik, expansionism etc. Men idag, framför våra ögon, utövar Israel, Serbien, Sydafrika med hyckleri och kamouflerad under skicklig propaganda samma ideologi, politik och krig som man tillskriver nazismen under andra världskriget. Därför säger Robert Farison, citat, sanningen är att Hitler som person, liksom hans idéer och politik, är mig lika obehagliga som Napoleon Bonapartes. Det är bara det att jag vägrar godta segrarens propaganda som beskriver Napoleon som ogre
och Hitler som Stalin, slutcitat. Sionisterna driver idag mot sina politiska motståndare ett politiskt och intellektuellt terroristiskt tredje världskrig och kamouflerar detta med en massmedial fixering och indoktrineringspropaganda om andra världskriget för att skydda sig från all kritik och legitimera den idag pågående förintelsen som förs mot det palestinska folket. Det som har skett under andra världskriget går inte att göras ogjort. Men det som sker idag kan vi påverka och rätta till. 19. Vem har grundat revisionismen? Paul Rasnier levde mellan 1906 till 1967. För detta deporterad motståndsman mot den nazistiska ockupationen i Frankrike. För detta socialistisk deporterad förföljd och dömd vid domstol efter en sionistisk hetskampanj mot honom. Professor Robert Faurisson blev den ledande revisionisten i Frankrike tillsammans med Pierre Gallmé, maoist och vänsteraktivist och journalist. Professor Robert Faurisson är en oberoende, opolitisk vetenskapsman. Men i de senaste valen röstade han i Frankrike på socialisterna och under andra världskriget var han antinazist och mot Laval, som var nazisternas man i det ockuperade Frankrike. 20. Finns det några prominenta vittnen till förintelsen? Ett exempel på historieförfalskningar och på hur många för detta koncentrationslägerfångar handskas med sanningen när de offentligt framträder som citat vittnen till förintelsen, slutcitat. Framgår av den franske katolske prästen Abbé Renards uttalande till Paul Rasnier. De hade båda varit fångar samtidigt under kriget i det tyska koncentrationslägret Buchenwald. Efter kriget utgav Abbé Renard en bok om sina upplevelser i Buchenwald. Det här han bland annat skrev, citat: jag har sett tusentals och åter tusentals människor gå in i duschrummen där gasen istället för vatten strömmade ned och kvävde dem till döds. Slutcitat. Detta föranledde Rasnier att personligen uppsöka sin för detta medfånge Abbé Renard. Det var i början av år 1947. Och erinra honom att det ju var allmänt bekant bland fångarna i Buchenwald att där inte förekom några gaskammare för massavlivning av människor. Visst, svarade Abbé, men det är ju här dock fråga om en litterär vändning, en fras, ett gängse uttryckssätt, och då saknar det ju all betydelse att dessa saker inte har förekommit. Inom parentes från Rasniers bok Le Mensonger de Ulysse. Mållös av häpnad över hur denne andens gudsman så fullständigt obekymrat ansåg sig ha rätt att ljuga, kunde Rasnier inte göra annat än att diskret ta avsked från Abbé. På sådana så kallade vittnesmål som Abbé Renard har man byggt mycket av andra världskrigets historiebeskrivning, och då förstår man rädslan för den vetenskapliga forskningen. Ett annat exempel är Elie Wiesel, Nobels fredspristagare, professionellt vittne som åker från land till land och berättar om Auschwitz. Citat: jag är ett levande bevis, slutcitat. Han var i Auschwitz med sin far. På 50-talet skrev han en mycket tjock bok på jiddisch. I boken med titeln La Nuit, i fransk översättning, finns inget, absolut inget om gaskammare. Han säger i boken att i Auschwitz brukade tyskarna bränna judarna levande och speciellt spädbarn i jättelika eldar. I slutet av boken skriver han under senare delen av 1944. Lägret intogs av ryska trupper den 20 januari 1945. Han var då cirka 15 år. Skulle han genomgå en operation? Vi har fått höra att tyskarna i Auschwitz brukade döda unga och gamla personer samt personer som var sjuka. Hur kommer det sig då att det fanns ett sjukhus för fångarna i ett förintelseläger? Den unge Wiesel fick alltså i detta så kallade utrotningslägret vita sjukhuskläder och opererades. Senare sade tyskarna, citat: några av er som är sjuka, konvalescenter, har rätt att stanna och kommer då att ha läkare med er när ryssarna kommer, slutcitat. Och Elie Wiesel
berättar att han och hans far kunde välja att gå med tyskarna som antas vara bödlar eller stanna och vänta på befriarna, ryssarna. Far och son bestämde sig för att gå med tyskarna, inte att vänta på ryssarna. Hur förklarar ni det? Den frågan ska ni ställa till Elie Wiesel. Det intressanta är när Wiesels bok översattes nyligen till tyska. Så översattes på alla ställen där det omnämndes ordet krematorieugnar med ordet gaskammare. Wiesel är inte en överlevande, men en för detta fånge. Han är ett levande bevis på att förintelsen inte ägde rum. 21. Vad säger revisionisterna? Detta är vad revisionisterna säger. Det har existerat. Rasförföljelser. Deporteringar. Koncentrationsläger. Krematorieugnar som är oumbärliga för att bekämpa epidemier. Gaskammare för dess infektion av hygieniska skäl för att hejda farlig smittospridning, varvid man använt desinfektionsmedlet cyklon B, en ytterst farlig cyanvätegas. Det har inte existerat. Gaskammare för massavlivning av människor, eftersom detta är omöjligt, fysiskt och kemiskt. Det har inte existerat någon order eller plan om utrotning av människor. Revisionisterna tillägger: de människolik som visades vid befrielsen av koncentrationslägren var offren för de epidemier som härjade i lägren i slutet av kriget, då inga förnödenheter kunde komma fram på grund av sammanbrott i kommunikationsväsendet genom främst flygbombardemang. Högarna med glasögon och hårlockar i lägren var, som för övrigt överallt i Europa, en effekt av hopsamling för återvinningsanvändning. Vittnesmål räcker inte, man måste ha bevis. Och antalet döda har överdrivits kraftigt. 22. Historien bör forskas fram och bevisas, inte lagstiftas. Historiken och även elever, studenter och journalister och forskare bör vetenskapligt, kritiskt efterforska noggrant sanningshalten i alla fakta. Denna metod har lett till berömda ifrågasättanden och revideringar. Under första världskriget försäkrade man att tyskarna högg händerna av små belgiska barn och i särskilda likfabriker gjorde tvål eller gödningsämnen av stupade franska och brittiska soldater. Några år senare övergav man dessa myter. Under åren 1945-46 försäkrades under Nürnberg-rättegången att tyskarna var ansvariga för Katynmorden på inalles 11 000 polska officerare. Idag vet alla att det var Sovjet som hade begått dessa massakrer, sedan officiellt erkänts även av Moskva. De dramatiska händelserna som ägt rum under Gulfkriget i Rumänien och i Bosnien och många avslöjanden och propagandan kring dessa händelser visar att man måste kunna revidera sina tidigare informationer. Även när det gäller andra världskriget så har de flesta officiella historiker på senare år övergivit vissa trosföreställningar. De tror inte längre att det funnits gaskammare för avlivning av människor i Buchenwald, Dachau, Bergen-Belsen och andra koncentrationsläger i Tredje riket. De tror inte längre det har funnits en order eller en plan för utrotning av människor i den så kallade Wannsee-konferensen om den, citat, den slutliga lösningen, slutcitat. De tror inte längre på historier om, citat, judetvål, slutcitat, eller om mänsklig hud förvandla till lampskärmar. De tror inte längre på ett vidrigt vittne som Martin Gray, författaren till boken A Noam de Tous les Misen, också utgiven i svensk översättning. De tror inte längre på många andra tidigare sanningar som fastslogs under Nürnberg-rättegången och av många senare krigsförbrytardomstolar som notariska fakta. Tack vare revideringsmetoden, revisionismen, så vet de idag att dokument har förfalskats, att vittnen framfört lösa rykten utan sanningshalt och att bekännelser har framtvingats under utpressning och med tortyr. 23. Hur stort antal personer har dött i Auschwitz enligt de officiella källorna? 8 miljoner enligt dokument från franska staten. 5 miljoner enligt tidningen Le Monde 20 april 1978. 4 miljoner
enligt monumentet i Auschwitz nedmonterat 90. 3 miljoner enligt Auschwitz-kommandanten Höss bekännelser. 2 miljoner enligt Bonniers lexikon del 1 Stockholm 64 sidan 966. 1 600 000 enligt Yehuda Bayer, chef för institutet för judisk nutidshistoria i Jerusalem. 1 433 000 enligt tidningen Le Monde, 1 september 89. 1 250 000 enligt R. Hilberg i sin bok The Destruction of the European Jews 1988. 1 100 000 enligt uppskattningar i Le Monde den 19.7.90. 850 000 enligt Gerald Rettlinger, författare till boken The Final Solution, utgiven 53. 74 000 enligt det nyligen av Gorbachev frisläppta sovjetiska beslagtagna tyska arkiven. Sionisterna vill förbjuda revisionismen i Sverige, det vill säga forskning i och ifrågasättandet av sionisternas propagandaversion av andra världskrigets historia. Vilken av de ovan exempelvis angivna motsägelsefulla siffror ska officiellt lagstiftas och förbjudas att ifrågasättas? Och vilken ska förbjudas som missaktning och hets mot folkgrupp? 24. Hur många människor dog under andra världskriget? Cirka 60 miljoner människor. 25. Hur många judar dog då i de nazistiska koncentrationslägren? Auschwitz-museet har 1990 monterat ned sitt monument där det stod att 4 miljoner skulle ha dött i detta läger. Sionistiska källor har gått med på att sänka siffran till 1 200 000. Tro inte att denna sänkning på cirka 2,8 miljoner kommer att påverka den heliga siffran på totalt 6 miljoner dödade judar. Statistik beträffande antalet judar är mycket otillförlitlig. Man vet emellertid med säkerhet att cirka 2 miljoner judar flydde österut, bland annat till det mine Israel, Biro Bidjan, som Stalin skapade redan 36. Revisionisterna räknar med att högst cirka 200 000 judar ska ha dött i samtliga koncentrationsläger på grund av umbäranden i form av överarbete, sjukdomar, köld, svält och i vissa fall arkebuseringar för grund av brott mot militära krigslagar. 26. Hur många judiska soldater dödades under andra världskriget? Det finns ingen officiell statistik, men flera judiska författare har hävdat att flera hundratusen soldater kämpade som soldater i Röda armén. Dessa i kriget stupade soldater räknades som gasade. 27. Hur många judar dog av ålderssvaghet eller sjukdom under andra världskriget? Det finns ingen officiell statistik på det. De alla är införda i statistiken över de gasade. 28. Hur många judar dödades i de allierades bombanfall under andra världskriget? Det finns ingen statistik eftersom de är införda i statistiken som gasade. 29. Hur många judar omkom i de tyska koncentrationslägren inalles? Som mest 200 000. 30. Hur omkom de? Många omkom med tyfusepidemier. En del omkom också av undernäring och brist på medicinsk vård under de kaotiska förhållanden som rådde i krigets slutskede. 31. Men vad är det för skillnad mellan 200 000 judar och de påstådda 6 miljoner judarna? Skillnaden är 5 800 000. Skillnaden är det som skiljer sanningen från propagandan. Dessutom blev ingen, som sionistpropagandan påstår, avsiktligt förintade enbart för att personen är jude. 32. Är filmer som Förintelsen och krigets vindar dokumentära? Nej, de är fantasiprodukter som presenteras på ett sådant sätt att folk ska uppfatta dem som fakta. 33. Finns det bevis för att den så kallade industriella massutrotningen av judarna har ägt rum? Inga skriftliga dokument om order från Hitler eller planer på utrotning har hittats i de tyska arkiven. Inga bevis har funnits till exempel i form av askberg, krematorieugnar kapabla att klara av detta.
inga riktiga bevis på att gaskammare har existerat i koncentrationslägren har funnits. Och ingen trovärdig demografisk statistik. Vad Hitler däremot gav order om är en territoriell slutgiltig lösning på vad nazisterna såg som den så kallade judiska frågan. I sin önskan att skapa ett Judenrein, tredje rike, står det ordagrant i de tyska dokumenten att detta ska ske via immigration och evakuering av judarna främst österut mot Sovjet. Vid Wannsee-konferensen januari 42, som medien ofta refererar till som det tillfälle då judeutrotningsplanerna ska ha debatterats mellan de högre nazistiska ledarna, står det inget i konferensens protokoll om en utrotningsplan. 34. Varför deporterades judarna från hela Europa till dessa läger? Revisionisterna säger att alla tyska koncentrationsläger, även i Polen, var koncentrations- och arbetsläger och inte förintelseläger. Att nazisterna deporterade judarna från hela Europa till dessa läger är 1. I enlighet med nazisternas planer på att deportera den europeiska judenheten österut. 2. För att internera de judar som ansågs utgöra en säkerhetsrisk sedan världsjudiska kongressen förklarat krig mot Tyskland 39. Även USA internerade hundratusentals amerikanska japaner under samma period och Sverige har internerat över 700 kommunister under kriget enbart för att de var kommunister. 33. Har nazisterna förstört alla dokument som kunde utgöra bevis mot dem i krigets slutskede? Den nazistiska maktapparaten lämnade efter sig hundratals ton dokument. Tyskarna påstås ofta med pedantisk noggrannhet dokumentera allt de gör. Tiotusentals SS-män och byråkrater skulle ha varit inblandade och skulle kunna vittna idag. 36. Ljuger alla vittnen som berättar om koncentrationslägren? Folk vet inte, men tror på gaskammare. Troende människor ljuger inte, de tror. Vad de så kallade överlevanden vittnar om, speciellt de som besöker skolor, är om umbäranden i koncentrationslägren. Däremot är det ytterst få som säger sig ha bevittnat en gasning. Vittnesmålen om gasningar motsäger varandra om antalet offer i gaskammaren, varifrån gasen leddes in i gaskammaren, hur lång tid det tog tills den verkat, vad som skedde med liken och så vidare. Vittnen i Nürnberg-rättegången har inte korsförhörts och de har tillåtit säga den största orimligheter utan att deras trovärdighet ifrågasatts. 37. Har de officiella historikerna själva reviderat andra världskrigets historia? Ja, ända fram till 1960 påstods det att det har funnits gaskammare i koncentrationslägren i Tyskland och Österrike. Tusentals överlevande hade vittnat om gasningar. Tyska officerare hade bekänt och avrättats efter Nürnberg-rättegången för att de har gasat ihjäl människorna i dessa läger. Men plötsligt 1960 erkände de allierade själva att alla dessa vittnesmål och bekännelser var falska och att det aldrig har funnits några gaskammare i dessa läger. Den byggnad som i åratal förevisas för turisterna i Auschwitz, som ska föreställa en äkta gaskammare för kemisk massutrotning av människor, är sedan 1988 erkänd som en rekonstruktion. Detta sedan Fred Leuchter, USAs främste expert på gaskammare, i den första tekniska och kemiska undersökningen någonsin av de utpekade utrymmena i Auschwitz, bekräftat att det tekniskt inte skulle ha kunnat fungera som gaskammare. Auschwitz-museet beställde en egen kemisk undersökning för att försöka motbevisa vad Leuchter kom fram till år 88. Den så kallade Krakow-rapporten bekräftar bara vad Leuchter konstaterat. Lüftl-rapporten, författare och chefen för Österrikes ingenjörskammare, och Max Planck, institutets i Tyskland utredning, bekräftar den fysiska och tekniska omöjligheten bakom förintelselitteratörernas påståenden om Auschwitz och andra lägers gaskammare. I vissa stater i USA används idag gaskammare för att avrätta dödsdömda. När man studerar USAs gaskammare kommer man fram till att gaskammaren är en mycket komplicerad metod. Följande betingelser krävs för att ett rum ska fungera som en avlivningskammare. 1. Absolut lufttäthet.
Det är offren inuti som ska dödas, inte bödlarna utanför. 2. Anordning för att leda in gasen. 3. Kraftiga ventilationsfläktar för att göra rummet gasfritt efter gasningen. Samt en anordning för att neutralisera den utvedrade gasen. I Auschwitz påstådda så kallade gaskamrar saknas alla dessa tekniska anordningar. Krema 1, gaskammaren, har till exempel en glasfönsterförsedd trädörr. Avståndet mellan dörrarna och golvet är 10 cm. Tyskarna är inga tekniska idioter. 38. Cyklon B är ett avlusningspreparat. Kan det användas för att avliva människor? Cyanvete, som är huvudkomponenten i cyklon B, används i gaskammare för avrättning av en dödsdömd person i dagens USA. Cyklon B är däremot ett insektsbekämpningsmedel i pelletform som har den egenskapen att den långsamt avger sina dödliga ångor. Detta är av stor vikt för cyklon Bs stora succé som insektsbekämpningsmedel. Man måste vara något av en teknisk idiot för att tro att detta preparat kan användas för att döda miljoner människor. Detta på grund av 1. Den långa tid det tar för dessa pellets att avge tillräckligt dödliga doser. Gasens avdunstningstemperatur är 25,7 Celsius. Man ska då betänka att Auschwitz gaskammare låg i källare under marknivå och att gasningar ska ha pågått där även under vinterhalvåret. Inga värmeslingor eller andra uppvärmningsanordningar har funnits i dessa kalla utrymmen. 2. Gasen fäster mycket lätt på golv, väggar och kläder. 3. Gasens brandfarlighet med tanke på gaskamrarnas närhet till krematorieugnarna. Cyklon B användes i koncentrationslägren för att bekämpa de ständigt grasserande tyfusepidemierna, vilka hotade förhållandena i lägret. Cyklon B exporterades även till Sverige under kriget. De tyska instruktionsböckerna för användning av cyklon B understryker att minst 20 timmars vedring av de gasade utrymmena krävs innan tekniskt utbildad personal med gasmask kan gå in. 39. Men Auschwitz kommandant Höss påstår i sin under tortyr avgivna bekännelse att gasningen tog 20 minuter och att hans män gick in direkt i gaskammare utan gasmask och började, medan de rökte åt smörgåsar, flytta ut liken endast 10 minuter efter gasningen. Detta är ett exempel på några av orimligheterna i Höss så kallade bekännelse. Efter 20 minuter skulle ingen av offren vara döda. Skulle de mot all logik ändå vara det, hade Höss mannar inte överlevt i gaskammaren, eller så efter så kort ventilation och utan gasmasker. Märk att de även skulle ha ätit mat i anslutning till hanterandet av de cyanvete impregnerade kropparna. Att de även rökte, som Höss påstår, är med tanke på explosionsrisken helt vansinnigt. Luftfickor bland liken med den nödvändiga explosiva volymfördelningen luft och gas, 6-41% VV, skulle kunna antändas. Höss talar även i sin bekännelse om ett koncentrationsläger, Wolzeck, som aldrig existerade. Att Höss blev torterad av judiska förhörsledare i brittisk uniform bekräftas av den brittiske förhörsledaren Bernard Clark. Se Robert Butler, Legion of Death, 1983, sidan 235, samt i Höss bekännelseskrift, kommandant i Auschwitz, sidan 145. 40. Har judarna även mördats med dieselavgaser? I lägren Treblinka, Sobibor och Belzec. Först talades i propagandan om ångkammare och gigantiska elektriska bad där man sänkte ner det som skulle mördas. Efter det talades det istället om dieselavgaskammare. Men även detta är en omöjlighet. Dieselavgaser har en alldeles för låg halt av C0 och en alldeles för hög O2-halt. Det dödsdömdas utandningsluft skulle, om det var tätt sammanpressad i kammaren, berikas med O2 från avgaserna. Detta skulle ironiskt nog förlänga fångarnas kamp inför en kvävningsdöd. 41. Ljög SS-officeren Kurt Gerstein när han beskriver mycket detaljerat en gasning med dieselgaser i förintelselägret Belzec. Kurt Gerstein säger ordagrant att 700-800 fångar pressades in i den 25 meter kvadratmeter stora gaskammaren, det vill säga cirka 30 personer per kvadratmeter. Att gasningen bara tog 32 minuter för att verkställa uppdraget.
att ett 35-40 meter högt berg med skor tornade upp sig vid lägret och att inalles 25 miljoner människor skulle ha gasats ihjäl av nazisterna. Att hans vittnesmål är uppenbart falskt. Det judiska huvudvittnet Reder von Belzec är värre. Han talar om 750 personer i en 16 kvadratmeter stor gaskammare och att 3 miljoner skulle ha mördats bara i Belzec. 42. Krematorieugnarna, vad fyllde de för funktion? Krematorieugnar finns och används idag även i Sverige och har använts också under andra världskriget. För att bränna döda kroppar, för att förhindra epidemier som kan spridas genom grundvattnet om man begraver besmittade kroppar. Deras existens i koncentrationslägren är i sig inget bevis på något kriminellt. En tysk krematorieugn kunde bränna en kropp åt gången, gick på kol, koks och krävde cirka 2 timmar för att bränna en kropp och regelbunden rengöring. Regelbunden rengöring samt tidvis nedkylning. Att hävda som förintelselitteratörerna gör att man enbart i Auschwitz skulle ha kremerat 7000 kroppar per dag är totalt orimligt och omöjligt. 43. Har även många lik bränts i öppna gropar? Det är omöjligt att bränna upp lik på detta sätt för det går inte att genera tillräckligt hetta i öppna gropar. De 6 meter djupa gropar som omnämns i Auschwitz skulle inte ha gått att använda på grund av att träskmarkerna i området gör detta omöjligt. På det flygfoton över Auschwitz 1944, då avlivandet skulle ha pågått som mest, syns ingen bolmande rök från krematoriernas skorstenar som man påstått och inga köer till de påstådda gaskamrarna. 44. De bilder som visas i medierna och i filmer utgör inte det bevis på att förintelsen ägt rum. Förintelsepropagandister använder sig oftast av autentiska bilder som förses med propagandistiskt konstruerade passande bildtexter. Likhögar med döda tyska kvinnor och barn från terrorbombningen av Dresden, Hamburg och Berlin har presenterats som mördade judar. De högar med utmärglade lik som ofta visas dog av epidemier och härstammar från läger i Tyskland som Bergen-Belsen där det är idag allmänt känt att det inte fanns några gaskammare. I krigets kaotiska slutskede ledde de allierades massbombningar av kommunikationsnäten till att försörjningslinjerna till koncentrationslägren bröt samman. De utmärglade kropparna är från de människor som föll offer för svält och sjukdomar, vilka på grund av brist på bland annat cyklon B spreds fritt bland de internerade. 45. Var kan man få mer information? Hos Radio Islam, box 316, 10126, Stockholm 1. Box 316, 10126, Stockholm 1. Som även kommer att starta en studiecirkel om förintelsen. Intresserade kan anmäla sig till denna studiecirkel. Man ringer 08 649 8316. Denna folder får kopieras och spridas. 46. Finns det faktaböcker på svenska? Ja, Ahmed Ramis publicerade 4 böcker som kan beställas från bokhandel eller från Radio Islam. Ett liv för frihet. Kulturförlag Stockholm 1989. Vad är Israel? Kulturförlag Stockholm 1988. Israels makt i Sverige. Kulturförlag Stockholm 1989. Judisk häxprocess i Sverige. Utgiven på Kulturförlag Stockholm 90. Och Min väg. Utgiven på Kulturförlag Stockholm 90. Ni kan också beställa en informationsbroschyr genom att sätta in 50 kronor på postgiro 489-9042-8 Radio Islam. En informationsbroschyr 50 kronor, postgironummer 489-9042-8.
läst av guideböcker så visste jag verkligen hur, åtminstone hur jag inte ville att den skulle bli. Va? Hur ville du inte att det skulle bli? Ja, jag ville inte att den skulle vara så här förnumstig, liksom att man måste se det, eller att... Och jag ville inte heller skriva liksom att turistattraktioner är skit och man ska gå på läderklubbar, för där ser man det sanna Stockholm. Och samtidigt så ville jag inte heller, kunde inte heller sitta och påstå att allting är så... Jag menar, i andra guideböcker är allting alltid så jävla bra. De... Allting är liksom... Är det inte... Det är pittoreskt hit och dit. Och det var någon kompis som läste den här Stockholmsboken och sa att han tyckte det var otroligt skönt och liksom... slippa läsa det där, att varje stadsdel hade sin charm och sådär. Det är verkligen ingen vanlig guidebok som Bengt Olsson har skrivit. Även om han mycket ordentligt går igenom stadsdel för stadsdel, berättar om några av de mest besökta turistattraktionerna och avslutar hela boken med några sidor rejäla adresslistor. Men det är sättet att beskriva Stockholm på som är annorlunda. Bengt Olsson är aldrig ens i närheten av de vanliga anonyma redaktionernas guideböcker som beskriver Stockholm som den bästa av städer på alla sätt. Han ser på Stockholm med egna ögon och möjligen lånar han sina vänner ibland och berättar precis vad han ser. Vi får veta hur det kan vara att bo i andra hand i ett slitet hus på Västmannagatan i Vasastan utan dusch men med råttor på gården och A-lagar i bottenvåningen. Inte så lockande för en turist kanske, men troligen sant. För Bengt Olsson har inte tagit någon större hänsyn till vad en schabloniserad turist kan tänkas vara intresserad av. Om jag skriver en bok som jag själv skulle vilja läsa så måste jag också ta hänsyn till hur mitt sätt att resa när jag reser. Och jag är väldigt nöjd med små... Jag kräver inte så enormt mycket när jag är ute och reser, utan jag tycker det finns mycket att hämta i små upplevelser, små iakttagelser. Jag gillar den boken när jag läser. Jag tycker den är kul. Jag tycker att den stämmer överens med den, vad jag tycker om Stockholm mycket. Men jag fick ibland en känsla att det kanske var en bok av en stockholmare för stockholmare på något sätt. Ja, kan mycket väl vara så. Men det är ju rätt roligt också att läsa om städer som man själv bor i. Det tycker jag själv. Jag menar... Så stor överblick, så stor koll har man ändå inte på den här stan trots att man bor här. Hur gjorde du rent praktiskt när du skulle skriva? Satte mig ner och liksom bara drog liksom tappen ur tunnan. Va? Och sen där jag märkte att det blev att jag inte hade tillräckligt mycket på fötterna, så tog jag fötterna och gick ut och promenerade på Östermalm och Vasastan. Man blir ju ganska mycket lokalidiot när man bor i Stockholm. Och Vasastan finns det ju liksom ingen anledning i världen att åka till. Och inte till city heller. Beundrare av stadsdelarna city, Vasastan och Östermalm har inte mycket att hämta i Olssons bok. Om de inte vill reta upp sig förstås. För han håller inte tillbaka kritiken precis, även om han gör det på ett mycket roligt sätt. Undvik skiten är till exempel hans osentimentala råd när det gäller Stockholm City. City tycker jag gillar för att det, liksom inte, det är inte byggt för människor. Utan det är byggt, och det är ju klart uttalade mål från de här som rev Klara kvarteren, att här, nu ska vi bygga ett city för konsumtion, ett city för bilar. Men de verkar ju liksom inte ha försökt att hejda sig lite och tänka efter vad det kan bli för en sorts stadsdel. Utan... Och Vasastan, Östermalm, jag kan tycka det är jättetrevligt att promenera på Östermalm. Men även om det låter som en klyscha så är det rätt långt mellan människorna på Östermalm. Vilken del av Stockholm gillar du bäst? Söder och Kungsholmen tycker jag är bäst då. Varför? Men Kungsholmen är ju då... Där är ju också långt mellan människorna kan man tycka. Men det... Jag tyckte om det så mycket där. För att det kändes som en...
Det var så tomt på förväntningar att bo där. Va? Eller den stadsdel som är så tom på förväntningar och myter. Va? Att man kunde vila rätt bra. Då. Man kunde liksom fylla den stadsdelen med något eget. Man kunde skapa... Man var mer liksom medskapande sådär i vad Kungsholmen skulle bli för en. Och Söder är ju då väldigt... Det händer väldigt mycket helt enkelt. Plus att det är väldigt grönt på sina ställen. Även om Stockholm är något som Bengt Olsson känner till så blev han både förvånad och överraskad ibland när han skulle samla material till boken. Det är två grejer jag kommer att tänka på där som har rätt lite med varandra att göra. Det ena var det här Cosmonova-utställningen ute i Naturhistoriska som var helt osannolik upplevelse. Det andra var de här Frihetsfrontens svartklubb som heter Trittnaha som nu är sprängd tror jag, eller nedlagd, förbommad, tillbommad. Men det var verkligen en upplevelse. En sån otrolig blandning av människor. Och just det där att uppleva hur liksom yttersta högen möter yttersta vänstern. Och det var väldigt förvirrat och jättekul att vara där tycker jag. När man ska beskriva stan som man har bott i så mycket som du var. Du kommer från Orminge, jag läste din bok. Och sen så har du flyttat in till stan. Vilka problem stöter man på så där tyckte du? Eller vilka problem stöter du på? Det allra svåraste är ju det här med att man... När man mest har skrivit skönlitterära böcker. Eller bara skrivit skönlitterära böcker. Så är just där... Skrivs de böckerna i någon slags... En känsla av att ingen kan komma åt dem. Att ingen kan... Ingen kan komma in och inklampande i skrivkammaren då och liksom säga att... Där kan inte den telefonkiosken ligga eller hon kan inte göra si och han kan inte göra så. Därför att alltså skönlitterära böcker är verkligen ens eget universum. Och det är liksom en ro som man behöver för att liksom kunna mejsla fram någonting. Men att skriva den här guideboken om Stockholm som är liksom ett ämne som uppskattningsvis en 4 miljoner människor har väldigt bestämda åsikter om. Det var otroligt jobbigt. Alltså det känns lite som att sitta i en sån här glastält på Sergels torg och skriva. Och alla liksom var fram och kika över axeln. Och klagade. Bengt Olsson är rolig och är emellanåt ganska satirisk när han beskriver storstadens alla fenomen. Ibland kan han uppfattas som kontroversiell, både av läsare som inte gillar hans obehagliga sanningar och av andra som tycker att han kanske verkar ha lite för präktiga åsikter för att stämma överens med den bild de gärna vill ha av en upprorisk man i hans generation. Man vill ju vara sann. Om man dessutom känner någonting som man inte kan påminna sig om att man har sett beskrivet förut, så är ju det väldigt spännande då. Och det här med förorterna och liksom vilka som ska bo i dem och varför ingen vill bo där och vilka det är som faktiskt bor där, det tycker jag är spännande. Även om det är liksom alldeles för komplext för att man ska kunna beskriva det i ett kapitel som jag har försökt göra. Och det var därför väldigt roligt också jag skriver ett kapitel som handlar om att det i förorterna så bor liksom, eller bor eller förväntar man sig att det ska bo folk som är den grå massan och bänke i bagamossen och sådana liksom förlorarna i största allmänhet i det här storstadsloppet då. Men då var det också samtidigt väldigt roligt att jag skrev bildtexterna till den här boken också. Och Susanne Wahlström som har tagit så otroligt bra bilder till den här boken har en bild från Skärholmens loppmarknad på en liten tjej som har en så här
kaninmask för ansiktet. Då satt jag som bildtext, den grå massan. För att samtidigt liksom visa hur jävla mycket svårare verkligheten är än vad jag försöker ge sken av i texten. Bengt Olsson. Och på TPB, talboks- och punktskriftsbiblioteket, meddelar man att Olsson Stockholm med allra största sannolikhet kommer som talbok. Och det var Kristina Höglund som hade träffat författaren Bengt Olsson. Artikel 12. I torsdags hade Stockholms parkteater premiär på årets sommarpjäs i Vitabergsparken. Och årets pjäs, det är Diarofos välkända Vi betalar inte, vi betalar inte. Och handlingen i den utspelar ju sig i Diarofos hemland Italien och hans hemstad Milano för övrigt. Vi har först ett smakprov ur pjäsen. Giovanni, mannen som vi hör, spelas av Janne Loffe Karlsson. Antonia, den ena av kvinnorna, Liss Nilem. Och Margarita av Birgitte Söndergaard. Och så var det en polis som ville känna henne på magen. Det var det jävligaste, varför då? Därför att han trodde att hon hade mat på magen istället för barnet. Ja, det var det jävligaste. Så Margarita, så. Och då sa jag att hon kunde komma hem till oss istället. Det var väl bra? Ja, vad jättebra. Jag ska hjälpa henne i kappan. Nej, jag vill ha något på. Ja, vad det blir. Men vad priser du? Hon säger att hon vill ha kappan på sig. Hon fryser ju. Det är ju så. Vad är det varmt? Jaha, för det är varmt, ja, men för henne är kallt. Hon kanske har feber. Ja. Har feber? Är hon sjuk? Det är klart. Hon har ju verkar. Hon verkar? Redan? Redan? Vad vet du om det? Herregud, för en halvtimme sedan så visste han inte ens om att han var med barnen. Han är väldigt förvånad över att hon har verkar också. Ja, men jag menar, jag vet inte hur man ska säga. Kommer det inte lite väl tidigt, va? Alltså, gud vad han håller på. Vad vet du om det? Ett smakprov ur pjäsen Vi betalar inte, vi betalar inte. Nå, vad handlar den här om då? Jo, det baserar på en verklig händelse i Italien där kvinnorna fick nog av de höga matpriserna och gick in och tog för sig mat. Och så betalade man vad man tyckte att man hade, att maten var värd och man hade råd att betala. Och scenen är bygger på där den ena av kvinnorna har gömt maträtter och bröd och annat under sin kappa så att magen putar. Och samtidigt har polisen blivit varse att flera kvinnor har stulit, inom citattecken, mat. Och de går runt och gör husundersökning. Giovanni, Janne Loffe Karlsson, förstår ingenting som framgick förmodligen. Vi hör lite mer om Diarofos, om den här pjäsen. Och då är det Lars-Göran Karlsson som är teaterchef för Parkteatern. Och som dessutom spelar med i den här uppsättningen. Han spelar polis. Ett antal olika poliser faktiskt. Lars-Göran Karlsson om Diarofos och Vi betalar inte, vi betalar inte. Ja, en tokig pjäs av en utomordentligt begåvad fars författare som heter Diarofos. Han är ju en strålande komediförfattare, farsförfattare av idag. Alltså, vad ska vi kalla honom för? Dagens Molière. Och han är också skådespelare, regissör, teaterchef och hans pjäser har ju gått över hela jorden. Han har fått många, många, många miljoner människor att skratta. Och han är ju fortfarande verksam nere i Milano. Och han har ju varit här uppe en hel del. Han har ju till och med haft seminarium för skådespelare och så. Så att det är en levande människa i dubbel bemärkelse för oss skådespelare. Den här pjäsen, vi betalar inte, när vi presenterar den här så drog ni paralleller med Skärholmsfruarna. Ja, vi känner ju det att den är verkligen aktuell att ta fram nu eftersom lönerna hänger inte med i kostnadsutvecklingen och paniken börjar sprida sig i många hem. Man har inte råd att överhuvudtaget inhandla den mat man behöver. Så att på det sättet så känns den väldigt aktuell. Den är baserad på en verklig historia? Ja, den är en verklig historia från början på 70-talet nere i Milano. Då det var ju då, du vet, på den tiden när det var både husockupationer och andra demonstrationer, så gjorde man också så att fruarna stormade en butik
Och så tog de för sig och så betalade de bara det de just hade i portmonnaien. Och det har han då skrivit den här roliga historien kring. Det är det den handlar om då? Ja, det är vad den handlar om, just det. Och du själv gestaltar? Jag gestaltar 4 stycken roller här. Det finns en replik i pjäsen som säger, jag känner igen dig. Du, har inte du varit här inne på scen förut? Det påminner mig om en teater som jag var på där de hade så ont om pengar så att de måste, en skådespelare fick göra alla polisroller. Så att det är lite skoj också med att vår ekonomi är väl inte den bästa just nu. Som det är i övrigt på, ja, inom kulturen. Lars-Göran Karlsson. Vi möter ytterligare en av skådespelarna. Birgitte Söndergård och ingenting annat som jag sa tidigare. Hon berättar om sin roll. Här gestaltar jag Margarita. Vem är Margarita? Margarita, det är en ung kvinna, eller ung och ung, men relativt ung i alla fall, som kommer från, har flyttat till stan från landet och inte riktigt har hakat på hela stadstemperamentet. Så hon är lite efter inte efter på det sättet att hon är från landet, inte alls, utan snarare tvärtom, att hon liksom hakar inte på, utan hon är väldigt godtrogen, sådär, tvingas in i de här lögnerna, va, och väldigt solidariskt mot Antonia, och sen får hon ju ställa upp på det eftersom hon får en del av det här stöldgodset själv då, så börjar man att ljuga och sen får man fortsätta då. Ja. Hon stjäl mat. Eller berättar hon stjäl mat? Berättar. Nej, hon har inte varit med och stulit, i det som är grejen, utan hon har hjälpt Antonia att bära hem det här till henne, va? För att hon har stulit så mycket så att hon inte orkar bära hem det. Och då träffar hon den här Margarita som hjälper henne med det. Godtroget. Ja, just det. Och sen så får hon en kasse själv då, som hon stoppar upp magen med, och så sen är det igång. Är det en rolig roll, tycker du? Ja. Alla rollerna här är ju väldigt roliga roller sådär. Att Antonia och Margarita kompletterar ju varandra lite grann, som de här vita clownen och den rödmålade clownen. Clownnäsan, och så jag är väl clownnäsan då mera. Speglingen utav tanken. Birgitte Söndergård, eller Margarita kanske. Och så kan vi berätta att Parkteaterns föreställning av Vi betalar inte, vi betalar inte, den ges idag tisdag den 8 på Farsta strand vid badet. Imorgon onsdag vid Rågsved, Bjursätragatan. På torsdag, Bredäng bakom församlingshemmet. Fredag den 11 på Hägerstensteatern. Måndag den 14 juni, Långholmsparken. Tisdag den 15 i 6, Rålambshovsparken. Onsdag den 16 i 6, 16 juni alltså, Åkeshovs slottpark. Torsdag den 17 juni, Vällingby Fornkullen. Och så fredag den 18 juni, Järva Folkets park vid Äggeby gård. Måndag den 21 juni, så tillbaka in i stan i Vasaparken. Tisdag den 22 juni, alltså det är Humlegården. Och den föreställningen syntolkas. Observera det. Tisdag den 22 juni, Humlegården. Den syntolkas, den föreställningen. Onsdag den 23, Enskede i Margaretaparken. Och så torsdag den 24 juni, Galärparken. Samtliga föreställningar spelas klockan 19.00. Artikel 13, veckans fråga. Ja, ni som ringde in svaret på förra veckans fråga tycks de flesta av er ha haft rätt. 1975 så stängde Långholmens fängelse. Då lämnade sista fången fängelset alltså. Och ni var inte många som hörde av er. Kanske började det bli lite sommartorka. Eller kan det bero på något annat. Men i alla fall, det var väl en 10 stycken som ringde in till vår telefonsvarare. Och vi drog en vinnare, en kvinna denna gång. Och hennes namn är Ingeborg Nylin, som vi förstås ringde upp. Grattis, du har vunnit veckans fråga. Det var väldigt roligt och överraskande. Jag blev överraskad. Ja, verkligen skojigt. Jag tycker det är så trevligt med de där frågorna, för ibland ringer man in och ibland så glömmer man bort det, men man lär sig så mycket av det på något vis. Och just den här grejen, det kommer jag så väl ihåg, för att vi hade en som jag känner igen, som var en uppsyningsman just på Långholmen. Som var en? Han var uppsyningsman. Jaha. Ja, men sen var han pensionerad innan de stängde. Jag tog och ringde och frågade honom, för jag visste inte själv heller riktigt. Mm. Jag visste att det var kvar på 60-talet, men så sent som 75,
Det var det lite överraskande. Det är lurigt det där med nutidshistoria faktiskt. Ja, det är det. För att man kunde inte, det var, man trodde inte att det skulle stängas tidigare, men det dröjde ganska långt innan det var klart. Ja, det tog ju lite tid. Ja, men nu är det väldigt fint där. Ja visst, det är det. Verkligen elegant på alla. Vi har varit där och tittat på alla de där cellerna de har gjort om. Vi vandrar hem och restauranger och annat. Ja, verkligen. Det har de ju åstadkommit mycket trevligt på. Så det är ju just med hela anordningen där. Mm. Och så är det ett museum som har öppnat i dagarna också. Ja, just det. Det ska öppnas här. Så måste man titta på det. Ha? Ja, så där, ja, det var verkligen skojigt. Det blir en badhandduk. Vad var det vad man får? Badborste med tvål eller? Eller vill du ha badhandduk och nagelborste? Eller badhandduk är det inte det? En liten handduk med... Alltså nej, det tar jag den där. Vad var det med tvålen och... Badborste med tvål? Ja, det tar jag. Då skriver jag det blir bra. Det. Du, jag måste fråga. Heter du Nylin eller Nylén? Nylin som det låter. Inga H, ingenting. Inga konstigheter. Nej, just det. Vad trevligt. Det var verkligen skojigt. Ja, du har inte vunnit förut heller. Nej, men jag har skickat in några gånger. Ja, jo då, jag kör men alltid igen. Det tar man ju liksom som, ja, som en slump. Blir det så blir det. Men det här tyckte jag verkligen skojigt. Ja. Och vem är Ingeborg Nylin? Kan du berätta något om dig själv? Ja, det kan jag inte så mycket att tala om. Jag har varit synskadad i 7 år och det har jag varit, gick jag med SRF med samma. Jaha. Jag fick ner tinnitus på båda ögonen. Så det, synen är det dåligt med. Men sen har jag varit ringar och lite så här hit och dit. Så jag har lärt känna föreningen från början till slut. Så det har varit skojigt tycker jag. Ja. Och annars så är det inte så mycket. Mm. Har du prenumererat på Stockholms kassettidning också länge? Ja, det har jag gjort hela tiden sen det blev nu här. Så det tänker jag fortsätta med. För den vill vi absolut att vi ska ha kvar. Det vill du? Ja, mycket. Jag har varit intervjuad från kassettidningen häromdagen. Och de undrade vad man tyckte. Så jag tycker det vore verkligen synd om vi ska förlora den. Ja, då ringer du upp nu och hör med läsare om ja, just vad man tycker och så vidare. Vi ska inom kort redovisa den där utvärderingen här i tidningen har vi tänkt. Ja, jag förstår. Jo, men det vore verkligen. För jag tycker att det där är ju en, liksom så där privat för oss synskadade. Så man kan liksom kommunicera mellan varann. Och man kan, jag tycker verkligen att det, man ställs utanför på alla vis annars. Det känns så märkligt tycker jag att det där kan ju inte kosta så stora pengar. Man ser så mycket annan reklam och skrot som ramlar ner i brevlådorna. Mm. Som kostar säkert mycket pengar. Och problemet är väl att reklamen det betalar företagen och det här är väl kommunens pengar. Ja, men sen kan man ju alltid diskutera det om det. Det är småsummor tycker jag. Jag ringde till den där politikerna angående när det gällde den där tidningen. Jaha. Och då var det, han heter Hjärta. Ja, just det. Och han sa, han tyckte att han var alldeles chockad. Kan det vara möjligt, sa han. Men det låg en gul lapp på hans skrivbord. Men jag ska minsann säga från honom vad jag kan göra att ni ska få tidningen kvar. Jo, jag vet Hjärta, han är en av Nydemokraterna. Han var väl den enda av dem i den gruppen som röstade för att Stockholm ska sätta ja, just precis. Att den inte skulle ha någon avgift var det väl till. Nej, just det, utan vi skulle få den kvar. Så det är ju så liten summa. Det rör sig om, så man tittar hur miljonerna dräller mellan. Så för övrigt så kunde jag inte förstå att det skulle bli något mackel med det, men det gick inte igenom i alla fall. Nej, så är det. Så får vi se vad som händer i framtiden också. Ja, det är klart att vi ska man ju prenumerera på den om det, så man kanske tar bort den helt. De är så tokiga nu så man vet inte vad de hittar på. Det känns så ibland. Men det här tyckte jag var väldigt trevligt. Ja, och det var... Det här trevligt tidning och jag tycker man ser fram emot när man får den där kassettidningen. Kasta mig över den med samma för man vill höra vad som har hänt. Och insändare och lite olika saker. Ja, roligt. Ja, mycket trevligt. Ja, vi behöver ännu mer insändare nu för nu börjar man märka att det är snart till sommar och folk börjar slappna av lite grann, känns det lite just, som. Ja, just det. Och men det är klart att det händer lite på sommaren också så man kan ringa in. Ja, det går ju upp och ner det där. Så ja, är det. Det gör det. Men du ska hjärtligt tack. Ja, tack ska du ha Ingeborg och grattis än en gång. Ja, tack ska du ha. Ja, tack för samtalet. Ja, tack. Hej, hej. Hej. Ingeborg Nylin, alltså vinnare av veckans fråga. Och nu någonting om svaret på förra veckans fråga och den här veckans fråga. Till skillnad från spinnhusets ursprung så var nedläggningen av Långholmens fängelse tydligen en lätt fråga. 1975 slutade dess 250-åriga historia. Och från 1827 var alltså bara män som satt på Långholmen. Och de arbetade också med textil. Men också i bomullsfabriken på Reimersholme och korkfabriken på Brännkyrkagatan. Som jag nämnde förra veckan så var Långholmen en ogästvänlig ö på många sätt. Förutom fängelset så var det en kal och klippig ö. Och det är faktiskt fångarna vi kan tacka för grönskan och frodigheten som nu råder.
Först knackades där gatsten till Stockholms innerstad i ett stenbrott som finns rester av vid Västerbrons fäste. Men på 1870-talet så lät man fånga transportera dit jord och täcka de kala bergen. Jord som var muddrad ur Barnhusviken. Och därefter planerades och planterades det som nu har blivit en lummig ö med välväxta lindar och pilar efter stränderna. Och så småningom så byggdes det fler hus och kom fler verksamheter till Långholmen, och det förtog lite av fängelsets dystra kulisser. Bland annat ett varv, en herrgård och några andra byggnader. Och strax efter bron, den som kallas Suckarnas bro, som leder över till Långholmen, så ligger det ett litet stenhus med små ventilationsöppningar i källarplanet. Och det huset kallas Fördärvet. Och ja, kan ni gissa vad det var? Nej, det är inte en ny fråga. Men Fördärvet hade sina huskollegor i Sista Styven och Pungpinan. Just det, en krog. Man kan nog säga att det fanns en hel del påhittighet för ett hundratal år sedan. Och i dagarna så invigs också ett fängelsemuseum på Långholmen i det gamla fängelset för att illustrera hur fångarna levde och hade det. Det ligger en avdelning i det som nu är hotell, krog och vandrarhem, och där man på sommaren kan ta en fika och sätta sig i en av de tårtbitsformade rastgårdarna. Men nu utan hönsnät upp till, som då skulle hindra fångar att rymma. Och numera så får man också en egen nyckel till cellerna där man kan övernatta. Nu över till veckans fråga. Och det är också ett årtal och hänger intimt samman med Långholmen. Nämligen Västerbron som delvis vilar på Långholmen. Det var en stor händelse när den invigdes. Du allra skönsta sak som stolt till öga talar, som binder Stuvsta berg vid Dubo sköna dalar, skrev Alf Henriksson, Henrik, signatur i Dagens Nyheter, i en visa till den här invigningen. Men kommer ni ihåg vilket år den invigdes? Och svaret vill vi som vanligt ha senast på torsdag klockan 12 på telefonnummer 08 39 00 22. Artikel 14, mathörnan. Om man tittar i almanackan så är sommaren utan tvivel här, även om vädret kanske mer ger en känsla av höst vissa dagar. Med sommaren kommer också lusten att äta utomhus. Varje café och restaurang med självaktning smäller upp några stolar och bord på gatan. Från stans balkonger stiger stekoset när folk ska grilla sina köttbitar. Men för att verkligen äta utomhus i naturen så krävs det väl en picknick. Och vad för slags picknick det ska bli, det bestämmer man ju helt själv. Kanske vill man ha en mer exklusiv med vin och dyra kötträtter. Eller en enklare med öl och skinksmörgås. Om man inte kan eller vill laga till egen mat och stoppa i korgen, så kan den beställas på till exempel de stora varuhusen i Stockholm. På NK, Nordiska kompaniet, har man inga färdiga picknickkorgar. Men kunderna får själva beställa vad som ska läggas i korgen. Den kostar, själva korgen kostar 100 kronor. Och vanligast att lägga i den är kyckling eller rostbiff med potatissallad, salami, ost, baguetter, tomater och gurka. Och NKs picknickkorgar beställer man på telefonnummer 762-8100. Be att få tala med Pia Blomqvist, helst några dagar i förväg. Hos Åhléns i City går det också bra att välja själv vad man vill ha i korgen. Annars finns fem färdiga förslag som kallas picknickpåsar. Åhléns upptäckte nämligen att många kunder tyckte att själva korgen var för dyr. Men korgar finns ändå för den som vill. En lite finare kostar 80 kronor extra och för 20 kronor så får man maten i en spånkorg. I det första förslaget ingår rökt kalkonbröst med Waldorfsallad, minibaguette, ost och paprika. Det kostar 65 kronor per person. Förslag 2 innebär kassler och mimosasallad, brieost, smör och rosenbröd för 52 kronor. I den tredje picknickpåsen ligger pastrami med blandad sallad och potatissallad, minibaguette och ost. 65 kronor per person kostar den. 65 kronor kostar också förslag nummer 4 som består av kycklingklubba, sallad, brieost och smörbaguette. Och förslag nummer 5 med rostbiff, potatissallad, smör och minibaguette. Telefonnumret till beställningen av Åhléns picknickkorgar är 676 60 43. Och nu så ska vi ge ett recept på kycklingklubbor så att ni kan göra dem hemma själva om ni inte vill köpa dem. Och de här kycklingklubborna ska gravas så att de får extra smak och saftighet. Och de är mycket kryddade. Och det gör att klubban passar bra att äta som ensamrätt på en picknick till exempel.
Det här behövs till 4 personer. 4-6 kycklingklubbor på cirka 1,2 kilo sammanlagt. Och för att man ska kunna grava dem så behöver man till lagen 6 matskedar socker, 2 matskedar salt, 1 matsked krossade vitpepparkorn och 2 deciliter vatten. Och till kryddblandningen så behöver man 1 tesked vitlökspulver, 1 tesked lökpulver, 1 tesked paprikapulver, 1/4 tesked vitpeppar och 1 tesked salt. Och så här gör man. Rör ihop lagen till gravningen så att den blir klar och salt och socker har lösts upp. Lägg ner kycklingklubborna tätt i en skål och häll över lagen. Låt stå kallt och övertäckt över natten. Och man kan vända på kycklingklubborna någon gång då och då. Sen när man ska laga till så sätter man ugnen på 200 grader. Och så blandar man samman de torra kryddorna och saltet. Ta upp kycklingen, låt bitarna rinna av och torka lätt. Gnid in köttet med kryddblandningen. Och så steker man klubborna på galler i långpanna eller i ugnsäker form 30-40 minuter. Och det här receptet hämtar vi ur tidningen Allt om mat. Och med det så avslutas nu veckans mathörna. Och så var det då dags för en redaktionsruta. Stockholmska Z-tidning är en nyhets- och reportagetidning och vänder sig till synskadade som bor i Stockholms stad. Tidningen ges ut av SRF Talepunkt i samarbete med Samhall ABB. SRF Talepunkt svarar för redaktionell och teknisk produktion och Samhall ABB sköter distribution och prenumerationsfrågor. Tidningen finansieras av Stockholms stad och av prenumerationsavgifter. Stockholmska Z-tidning är partipolitiskt obunden. Redaktör och ansvarig för innehållet är Ingrid Dahlbäck. I redaktionen ingår också Kristina Höglund. Prenumerationen kostar 100 kronor i halvåret. Samhall ABB har hand om alla prenumerationsärenden och dit är telefonnumret 08 644 94 50. Dit ringer man också om det är något fel på kassetten. Samhall ABB sänder dig då en ny. Telefonnumret till redaktionen är 08 39 91 31 eller 39 90 00 och adressen är Stockholms kassettidning 122 88 Enskede. Redaktionens fax har nummer 08 39 93 22. Och kassettidningens telefonsvarare för insändare, annonser och tips, som är öppen dygnet runt, har numret 08 39 00 22. När du läst färdigt kassetten kan du sända tillbaka den i det kuvert du fick den i. Kryssa över ditt namn, lägg i kassetten och lägg kuvertet på brevlådan. Om du istället vill sända tillbaka flera kassetter samtidigt kan du beställa särskilda returpåsar för detta ändamål från Samhall ABB. Och numret dit är alltså 08 644 94 50. Och därmed var detta 25:e nummer för i år av Stockholms kassettidning slut. Nästa tisdag kommer en ny tidning. Väl mött då.